Tacka för detta år som har varit och alla de erfarenheter jag har upplevt. Jag håller nu ett litet kombinerat jul- och nyårstal för er alla. Där jag också tar med en del personliga saker som har hänt mig. Men jag tror det kan vara intresse för allmänheten. För det är inte bara jag som har varit med om samma sak. Utan vi går igenom en stor transformation i vår tid för närvarande. Uppvaknande för mig. Med stora besvikelser och stora överraskningar. Och att massa saker som jag inte trodde var sant har blivit sanna. Massa saker som jag trodde var sanna har blivit falska. Det hela började med att jag åkte till Zanzibar i januari för att hämta mina saker där. Jag trodde jag hade ett projekt och en mottagning som verkar inte ha blivit av. Det var en stor besvikelse som det började med. Jag fick bara hämta mina saker jag hade kvar i Afrika och åka tillbaka till Danmark där jag bodde med min familj. Och sen ganska snart efter jag kom hem i februari så blev jag plötsligt väldigt sjuk. Jag kunde inte stå upp på mina ben. Jag blev ostabil och kunde och man trodde att det var en stroke jag hade fått. Jag blev inlagd på sjukhuset. Och senare tog man en kontrollmagnetkamera och visade sig att det var kanske inte någon stroke. Det var något konstigt neurologiskt tillstånd jag hade. Och det här fortsatte under hela året med attacken när jag blev nästan helt okontaktbar. Kunde inte prata. Och kulminerade i 14 oktober på Herlev Hospital i Köpenhamn. Där jag tillbringade 5 timmar medvetslös i en rullstol. Jag kunde inte gå längre mer än 100 meter då. Och jag fick köra bil dit själv. Och det var ingen i min familj som var där och stöttade mig. Och det var nästan ingen som jag trodde jag kunde lita på som fanns där i nödens stund. Så jag var nära att dö ensam i det största universitetssjukhuset i Danmark i hissen i 5 timmar. För jag kom i rullstol dit för att undersökas om jag hade ALS. Jag hade fått remiss om min husläkare dit. Och efter att jag hade träffat läkaren på neurologen på Herlev Hospital så skulle jag ta rullstolen till bilen och köra hem. Och då plötsligt vaknade jag 6 timmar senare på akuten. Och de sa att jag hade tillbringat 5 timmar ensam i min rullstol i hissen och åka upp och ner 5 timmar på detta sjukhus. Det måste vara den yttersta mardrömmen att dö ensam i hissen på största universitetssjukhuset i Danmark. Jag fick sedan, när jag tittade på labbproverna, det var ingen läkare som sa till detta till mig, så såg jag att jag hade grav syrebrist och att jag antagligen var medvetslös på grund av att jag slutade andas. Och jag hade alltså så kallad metabolisk alkalos kompensatoriskt. Det innebär att kroppen försökte få upp pH-värdet i blodet för att kunna fungera. För att jag hade inhalerat min egen koldioxid, det vill säga slutat andas. Jag hade så kallad koldioxidförgiftning. Och det är så man dör av ALS. Det var antagligen så som Börje Salming dog. Så jag var nära att göra honom sällskap den 14 oktober. Och jag hade ju, som jag trodde, 6 barn har jag och 7 barnbarn, men ingen fanns där med mig då. Ingen av dem jag trodde var nära mig var där när jag höll på att dö. Så det var ju en fruktansvärd mardröm att vara nära döden och ensam på ett stort sjukhus. Och 5 timmar var jag i hissen. Och alla tittade bara på sin mobiltelefon och ingen märkte att det, för kanske efter 5 timmar var det någon modig människa som körde ner mig till akuten. Och det var ju, jag tackar den okända välgöraren i mitt liv. Så att tack vare honom kanske jag lever eller henne. Jag vet inte vem det var. Så under de här attackerna så blev min familj väldigt rädd. Och de trodde att det berodde på att jag var missbrukare. Jag märkte att det var en medicin som är narkotikaklassad som hjälpte mig att hålla de här attackerna borta. Och jag blev lite konstig i huvudet av den. Och det gjorde att jag skrämde iväg min familj. Jag ber så mycket om ursäkt för det. Och min fru har ansökt om skilsmässa. Hon litar inte på mig längre och det är jag väldigt ledsen för. Men utan denna medicin så hade jag kanske inte levt idag. Jag hade att välja på att ta den eller att dö. Sedan märkte jag att när jag tog en medicin som heter klordioxid som jag blev själv uthängd för att jag rekommenderade till en patient och en undercover reporter i Aftonbladet så blev jag bättre. Och jag tog också antibiotika
Och jag tog lite andra behandlingar. Jag tog så kallad Aquera ljudfrekvensterapi. Jag tog också X39 plåster som jag fick av en vänlig människa som stimulerar stamcellsutveckling. Och jag tog en del andra mediciner som ivermektin och hydroxyklorokin också. Och tack vare detta har jag nu blivit så bra att jag faktiskt går ganska normalt och fungerar ganska normalt i skallen. Men under en period var jag så borta så jag kunde knappt komma ihåg eller dirigera mig själv. Jag var helt väck. Och då märkte jag att bland de människor som jag trodde fanns där för mig, de stack iväg, de blev rädda. Medan många människor som jag inte trodde var, som jag trodde var lite tokiga, de fanns där för mig. Människor i livets utkant, kanske missbrukare, kanske psykpatienter, sådana, de fanns där för mig. Och jag vill tacka alla er som fanns där för mig. Och jag vill också tacka alla som inte fanns där för mig, för det var också en läxa. Och jag förlåter er alla, för jag förstår att man kan ha skrämt er. Och det är inte lätt att välja sida idag. Men vi kommer till ett samhälle nu där det är dags att välja sida. Jag tror jorden håller på att höja sin frekvens. Och det är därför vi fick vaccinet. Fick jag som en vision. Jag fick en väldig massa visioner. Och när jag fick visioner i samband med denna, delvis i samband med denna medicin, men inte enbart på grund av denna, så såg jag en väldig massa saker. Jag såg att vaccinet är där för att de som bara lyder order, de ska inte följa med jorden upp på den frekvenshöjning som pågår nu. Och kan man tänka sig en mer genialisk modell än att tvinga alla att ta ett dåligt läkemedel som inte ska kallas vaccin. Och de som helt enkelt bara lyder order blint, de följer inte med. Mycket elegant gjort av Gud, om jag får säga det själv. Och jag har jobbat för att försöka rädda så många av mina vänner att följa med till den högre frekvensen, men det är ingenting jag kan göra åt, utan det är ett val ni måste göra själva. Och vi blir utsatt för en väldig massa press på jorden att inte välja fritt. Och det är tre stycken favoritmetoder som används av de mörka krafterna. Man kallar det för Satan eller djävulen. Jag trodde aldrig på Satan förrän nu. Men jag tror att det är också en del av Gud som allt annat. Men det är till för att vi ska uppleva mörkret. Och inte förrän vi är mätta på mörkret kan vi gå in i ljuset. Vi måste vara fullständigt mätta på mörkret. Urleda på det, trötta på det. Då kan vi gå in i ljuset. Det är de visionerna jag har fått. Och därför vill jag tacka för alla som hjälpt mig ner i mörkret så jag kan uppleva mina sista mörka episoder så att jag slipper detta mörker mer i mitt liv sen. Och kan fortsätta en mer upplyst tillvaro förhoppningsvis. Och jag önskar alla att komma med mig på denna resa. Ni är inbjudna att göra det. Och jag har inte agg mot någon utan allting är bara en hjälp på vägen vidare genom livet. Min fru Dina Stenborg Nordfors som alltid har funnits där vid min sida och som nu har valt att inte fortsätta resan tillsammans med mig. Och jag vet att vi kommer att träffas igen någon dag och att vi kommer att återförenas i väldigt stark glädje och extas tillsammans. För alla sagor har ett lyckligt slut, det är jag helt övertygad om, även om det tar sin tid. Detsamma gäller mina barn. Alexander Nordfors, jag vill tacka dig för allting du gett mig, all glädje och all kärlek. Jag vill tacka min dotter Leonora för all kärlek du har gett mig, all glädje och allting i livet. Jag vill tacka min son Maxi också för all glädje och kärlek du har gett mig i livet. Jag är stolt över dig, jag älskar dig. Jag vill tacka Amelia som har haft en underbar födelsedag med henne på hennes fartyg. Och jag vill tacka min dotter Monica som har hjälpt mig alldeles oerhört genom livet. Och min dotter Elsa Maria som har valt att vara utan mig ett tag för att hon har en annan religion som inte är riktigt förenlig med mina, tydligen mitt liv. Och det är hennes val. Jag vill tacka henne för det. Jag vet att vi alla kommer att träffas och bli lyckliga tillsammans en dag. För sånt är livet. Vi kan inte undgå lyckan. Ju mer vi går ner i mörkret, desto fortare kommer vi till lyckan. För allting handlar om att bli mätt på mörkret. Tills man spyr på det och inte vill ha det ännu mer. Som jag inte hade förväntat mig. Framförallt Annette Jovanovic i Sollentuna som varit ett otroligt stöd genom mina mörka stunder. Jag vill också tacka
Lydia M. China i Afrika som också varit där för mig när jag nästan höll på att dö. Och det är jag väldigt tacksam för. Jag vill tacka Jockum Hultén som fanns där när det inte var någon annan var där. Fritjof Persson fanns också där för mig när jag inte hade väntat det. Jag vill också tacka Uffe Bejerstrand som varit där och stöttat mig. Och jag kom tillbaka till Sverige mycket för att jag upplevde ett hopp i mig knapptryckarna som jag engagerade mig i. Tyvärr kom vi inte in i riksdagen, men jag önskar dig all framgång vidare, Uffe. Och jag stöttade helhjärtat i ett arbete för att skapa ett direktdemokratiskt Sverige där människorna får vara med och påverka. Någon går in på de här tre faktorerna som jag lärde mig under mina visioner som hindrar oss som att vara oss själva. Och det är de tre stora rädslorna jag fick lära mig av min andliga mästare Veresh i Human University i Holland. Jag var också hans läkare på slutet, vilket är en stor ära. Och jag var med honom när han dog i Holland, eller faktiskt i Tyskland. Och jag tog honom till en klinik där för att hjälpa honom under den sista tid. Och vad han menar är att de tre stora rädslorna är, och det symboliseras kanske av att Jesus blev förnekad av sina anhängare tre gånger på slutet när han var i Getsemane på väg att korsfästas. Och det är rädslan för döden, rädslan för att bli tokig och rädslan för vår kärlek eller sexualitet. Om vi börjar med rädslan för döden, så är hela tiden vårt samhälle där och berättar hur hemskt det är att dö. Vilket inte är sant. Det finns så mycket bevis för att döden är kanske den största välsignelsen och en underbar upplevelse. Jag upplevde just det med Ingmar faktiskt, som kom och berättade för mig hur underbart han hade. Han var helt överlycklig, Ingmar Ljungqvist. Och jag hade en annan kompis som dog av cancer för många år sedan. Jag kommer ihåg att vi gjorde ett deal, hon och jag, att hon skulle berätta för mig hur det var sen efter döden. Och hon kom och gjorde det. Hon sa samma sak. Det är helt vidunderligt fantastiskt att gå över på andra sidan. Det är ingenting vi behöver vara rädda för. Och det finns miljontals rapporter och liknande karaktärer och folk som varit nära döden. Det är någonting. Vi behöver inte vara mer rädda för döden än vi är rädda för sommarlovet när vi går på skolan. Och döden är bara en liten semester mellan liven, så vi kan vila upp oss och gå vidare i livets skola via reinkarnationen. Den andra stora rädslan, den rädslan för att bli tokig, den finns med i vår tillvaro som rädslan att bli utesluten ur flocken. Vi är rädd för vad andra människor ska tycka. Speciellt i Sverige är det en väldigt stark rädsla. Och jag har fått konfrontera den på alla sätt genom att bli uthängd i media som analdoktorn, fast jag bara hjälpte folk att bli friska i ryggen. Så att Gud har lärt mig att inte vara beroende av vad andra människor ska tycka. Och jag trodde inte jag hade några rädslor tills jag hade en föreläsning i Malmö också i februari, där jag kom på att min stora rädsla var faktiskt att sätta gränser för mina barn. Jag var rädd för mina barn. Jag var rädd för min familj. Jag var rädd för att stå upp inom familjen. För vi män i Sverige, vi har inga rättigheter att stå upp och säga ifrån längre. Vi har blivit fråntagna vår roll som ledare i familjen och gränsdragare. Och där har vi nu, om vi sätter en gräns för våra barn, så springer de bara och gömmer sig under kjolarna på mamma och kanske aldrig pratar med oss igen. Och det har hänt många gånger med mig och mina barn. Och det är inte bara jag som har varit med om detta, utan många andra fäder. Jag önskar alla fäder i Sverige att ni ska lära er att stå upp för er själva och ställa krav. För det är vårt jobb som fäder att göra det. Och om våra barn inte lär sig att få feedback på vad de gör. Jag menar inte att vi ska vara gnällmonsar som klagar på allt de gör. Men vi ska kunna ge en rak och ärlig feedback. Och sätta gränser och hjälpa dem vidare genom livet. Och utan att kunna stå upp för oss själva, så kan vi inte lära dem att stå upp för sig själva heller. Och jag har varit som en dörrmatta i mitt äktenskap och mina relationer tidigare. Och det har varit väldigt dåligt för mina barn att få uppleva detta. Jag ber om ursäkt till min familj och mina barn att jag har varit så feg. Jag har faktiskt varit en riktig, vad heter det, toffelhjälte hemma. Och det ber jag så mycket om ursäkt för. Den tredje rädslan, det är rädslan för sex. Och den ligger väldigt djupt i vår kultur. Och då har man det kanske största bedrägeriet som finns. Och det är äktenskapet. Vi är hela tiden intutade att livet går ut på att hitta den rätta partnern och sen blir vi lyckligare för alla våra dagar.
Jag brukade jobba som organist förut i kyrkor. Och jag började göra det igen som pianist i Afrika. Det var väldigt roligt. Jag tyckte alltid mycket bättre om begravningarna än om äktenskapen. Jag hade en instinktiv motvilja mot äktenskapet. Nu har jag varit gift 5 gånger i mitt liv och det är för mycket. 4 gånger rättare sagt. Jag ska inte gifta mig en 50 gång. För det är faktiskt så att vi är primater. Vi är vår närmaste släkting. Vi är däggdjur. Det finns inga däggdjur som lever i äktenskap så vitt jag vet. De enda djur som lever i äktenskap i livet är fåglar som papegojor och svanar. Men vi är inte fåglar. Och vi blir ett påtvingade kostym. Vi ska se ut som pingviner. Jag tror pingviner också lever i äktenskap. För att det är inte naturligt för oss själva. Och slipsen, det är en gammal frimurarsymbol. Den bättre Jurelina för mig än sina böcker. Så det var från början så att man skulle bli medlem i frimurarna. Frimurarna är en fortsättning på den gamla egyptiska religionen. När man dyrkade konungen som solens son. Man skulle alltså lyda order. Om man inte lydde order skulle man ha ett rep runt halsen när man blev invigd som frimurare. För att visa att om jag förråder frimurarnas hemligheter ska jag hänga mig själv. Då förtjänar jag att hängas. Och därifrån har vi slipsen. Och kostymen är ett ganska obekvämt flagg som jag har på mig nu. Som ska symbolisera att vi ska vara fåglar och inte primater. Alla däggdjur lever, i alla fall primaterna, lever i flockar. Där man tar hand om varandra. Och man har en alfahane som kanske får de flesta honorna men ingen blir ensam. Och det lärde jag mig i Afrika. När jag träffade min gode vän, biträdande hälsoministern, minister Godwin Molel. Han berättade om sin morfar, eller farfar, som hade 42 fruar. Och han kunde inte hålla reda på alla. Det gjorde ingenting och de var otrogna, bara det var med en lång människa, för de gillar långa. Masajerna gillar långa. Status var lång och jag är 99, så jag har väldigt status i Afrika. Vi gjorde för att leva i en primatflock, inte för att leva i äktenskap. Det här gör att alla människor känner sig dåliga, måste gå in och lära sig ljuga om sina känslor och vara oärliga. Alla känner sig skyldiga och det har varit mitt stora trauma i livet. Jag älskar många människor. Jag kan ha sex med många, men jag vill också ha långa relationer. Jag vill inte ha kortvariga förbindelser över natten. Utan jag vill ha många och långa relationer. Jag tror att jag faktiskt inte är ensam om detta. Utan att 90% av jordens människor är sådana som jag. Men ingen vågar erkänna det. Och vi känner skam då. Skyldighet för att vi inte passar in i det system. Vi blir ju tvåtvingade att vara fåglar istället för däggdjur. Och jag är en av de få som vågar stå upp och säga detta nu. Jag är inte en pingvin, jag är en människa. Med de känslor som är nedärvda i mitt DNA och mitt arv. Och där ingår att kunna älska många människor. Och de som inte kunde ljuga om sitt känsloliv, de blev inte accepterade av samhället och outcasts. Och detta har lett till en kultur som är overklig, stel och förljugen. Och detta är jag väldigt glad för att kanske slippa lite grann av i Afrika, även om Afrika är på väg in i denna kultur tyvärr. Men det är bara 100 år gammalt, den västerländska fenissan, och under ytan finns fortfarande de gamla naturfolken som var mycket, mycket lyckligare än vi någonsin har varit. Och de har lärt sig att vara ärliga med sig själva och sina känslor. Jag frågade nyss en av mina goda vänner i Afrika om det finns psykiatriska kliniker i Tanzania. Hon visste inte vad det var. Och i apoteken säljer de inte antidepressiva. Det finns inga SSRI-preparat för det är inga människor som är deprimerade där nästan. Och det är jag väldigt glad för att känna denna kultur. Jag känner mig mycket mer hemma än i Sverige. För jag hade en pappa som var väldigt, väldigt ärlig. Jag är väldigt stolt över dig, Kurt Nordfors, att vara din son. Jag har aldrig varit med om att du har ljugit för mig. Och det är en otrolig glädje att ha en sån pappa. Men det har också gjort mig ganska otränad och dålig på att vara anpassad till det förljugna samhälle jag är uppvuxen i. Och jag nu ser fram emot att kunna inte fortsätta leva i Sverige utan vidare i Afrika. Och jag vill tacka er alla svenskar. Det är mest ni som lyssnar på mig eftersom jag pratar svenska. Jag vill tacka för allt ert stöd och allt ert brist på stöd. För ni har lärt mig att gå vidare i livets resa. Och att kunna möta nya utmaningar. Och jag märker att man kan klara det mesta och jag har gått igenom det värsta man kan tänka sig. Och jag önskar er alla lycka till på vidare resan genom livet. Och ni ska följa med på uppstigningen till högre frekvenser på jorden.
Men för att kunna gå vidare måste vi lära oss att se skillnad på gott och ont. Kunna välja det goda, även om vi blir utsatta för påtryckningar från våra vänner att vi inte är politiskt korrekta. Eller vi är rädda, hotade med döden eller ekonomiska otjänster. Vi överlever alltid utan pengar. Det finns inget sätt. Alla överlever, även de som dör. Det finns ingenting att vara rädd för. Vi behöver inte vara rädda för döden. Vi behöver inte vara rädda för att bli uteslutna ur samhället. Det finns, kommer stöd från oväntat håll, även till er. Det kan jag lova er. Och vi behöver inte heller vara rädda för att vara oss själva och visa vår kärlek. För det är heller inte farligt. Vi kommer igenom den rädslan också. Och tack. Nu vill jag tacka er alla och önska er ett gott, god jul och en god fortsättning och ett gott nytt år. Ja, det är så gott.